dags för oss att äta lite frukost. Och sen ska vi ut på någon utflykt. Jag tror att det blir Positivparken i Frölunda, ja. Sen tror jag att det blir grill till kvällsmat. Jag hoppas det i alla fall. Ni får hänga med oss idag. Idag så tänkte vi besöka Positivparken i Västra Frölunda. Vi har aldrig varit där förut, men vi har hört rätt gott om det. Och det är lika bra att utforska Göteborgs lekplatsen nu medan det fortfarande är varmt. Mycket roligare att ha på lekplatsen när det är sånt här väder än när det är regn och rusk. Jay låtsas att han dricker kaffe. Han dricker inte alls om kaffe. Han dricker inte te heller. Men typ alla brasilianer dricker kaffe utom Jay. Saker hemma idag. Typiskt. Vi ser om vi kan underhålla den lilla tjejen ändå. Ja. Och mamman sitter här med kaffe och pappan köpte turkisk fika så att vi fika. Jag kommer inte ihåg vad de här fikan heter, men det vet säkert ni. Nämen! Vill du smaka på kaka, Lukas? Pappa har köpt kaka. Det är kaka. Vill du smaka? Kaka. I'm looking at a smile that fills the room. I'm bursting, writing songs all day for you. I feel it, all the joy you give to me, you give to me. It's time to seize the day and make a life. The world's cruel, but when it's dark you shine right through. I can't lose all the joy you give to me. Pick the hill first. Huh? Ja. Det ser ut som en sjuk. Vi är på väg tillbaka eller hem från Positivparken. Det blev riktigt stressigt på vägen hem alltså. När vi kom till bilen så såg vi att det stod en parkeringsvakt vid bilarna och fotade av alla bilarna. Och har precis fotat av våran bil. Så vi blev skitstressade och sprang nästan fram till våran bil, in med barnen i bilen snabbt som attan och sen in med barnvagnen. Och när vi var klara så hade han börjat gå och bota alla bilarna. Så att det var liksom på håret att våran bil också blev botad, men vi körde därifrån precis då. Jag blev så himla stressad, alltså mitt hjärta bara boom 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 och så så här illa till. Usch. Fy vad jobbigt.
anledningen till att vi nästan fick parkeringsböter då var att parkeringsautomat, fanns ingen parkeringsautomat utan det var sms-parkering. Och jag smsade 13:53 tror jag det var, så smsade jag. Och 13:53, vänta jag ska byta fil igen. 13:53 smsade jag till parkeringen för att starta den då. Och då så stod det att jag hade parkering till och med 13:53. Alltså inte ens en minut parkering fick jag, utan det var som att det liksom avslutades på en gång. Jättekonstigt. Och så stod det så här: vill du förlänga din parkering, smsa förläng. Så då gjorde jag det, förläng. Ja. Fick inte en enda minut till. Det stod bara du har parkering till 13:53 igen. Ja. Ja, så jag har ju gjort mitt bästa för att betala i alla fall. Nu ska vi in och handla. Det blir grillat idag, så vi får hänga med oss när vi handlar. Vi var bort och scanna alla varor. Vi är nya på självskanning. Eller hur? Bara två grejer bara. Ska du scanna bara två grejer? Ja. Resten får vi gratis. Tomat. Majskolv. Rågkaka. Hamburgerbröd. En till. Så. Yoghurtkvarg. Juice. Lite kvarg till hamburgarna. Hackad chili och persilja. 600 gram. Det blir jättebilligt. Mm. Vi tar en ost. Alla man får 200 kronor så får man köpa osten för 59 kronor kilot. Vi fyndar lite på en kortpris eller kortdatum disken här. Se om det finns något mer. Pannkaka blir det i alla fall. Fast en till pannkaka. Vi kan ta den också. Så. Vad är det för någonting jag ger? Min älskling. Skanna till Lukas. Skanna till Lukas. Här. Skanna bra. Ta två stycken. Nej, utan yoghurt. Inte med yoghurt? Ja, det blir jättemassa klumpar på. Den då? Ja. Den där. Mm. Titta! Titta vilket fin mellanmål som pappa har. Mango morgonmums heter den. Så. Så, nu är vi på väg härifrån. Ska vi packa in allting i bilen och sen blir det grill och ni får hänga med. Nu är vi hemma. Kom pappa. Min rom. Jag vill sova här. Lukas vill att pappa ska följa med. Men, hallå! Oj! Busig pappa! Jair och Lukas är ute och grillar så att jag håller på att städa här lite grann för att fixa ordningen för kvällen. Jag tycker att det är skönt att det är lite städat innan vi går och lägger oss. Jag tänkte att jag skulle visa vart Jair och Lukas grillar någonstans. Ska vi se här, får vi gå ut här. Ut här genom balkongdörren. Här nere grillar man. Och idag blir det hamburgare som jag har gjort själv. Med hemmagjord sås. Jag tror det. Ja, det är tre. Eller två grannar i alla fall som grillar idag. Och ska vi se om vi ser vart Lukas har tagit vägen någonstans. Här nere är i alla fall den enda lilla lekplatsen vi har. Den ruskanan har vi tagit med för att mer gjorde inte hyresföreningen för barnen
i området, tyvärr. Och bänken har vi också tagit hit. Så att det var bara en sandlåda och typ gunghäst eller vad det är för någonting som står där borta. Som de fixade med, resten har vi fixat. Där, Lukas, han står i vattnet här, ser ni? Ja, det är typ en liten vattenränna eller vad man ska säga, jag vet inte ens vad det är för någonting. För det, jag tror inte att det är en bäck i alla fall, för vattnet står stilla. Där är kul att leka i alla fall. Så, ska vi se. Ska jag gå in och städa igen? Jag tänker visa också. Alltså att Ova, hon har precis somnat i vaggan. Musiken kommer från den här grodan. Den är helt makalöst bra på att få henne att somna. Det fyller sitt syfte bra. Den här hyllan ska vi sätta upp här. Jag har gjort prickar redan. Hyllan satt här borta förut. Men nu står ju spjälsängen där. Och så har vi en obäddad säng. Kan vi visa en annan grej? Den här tavlan, den vaknar jag upp och tittar på varje morgon. Varje morgon när jag stiger upp, varje gång jag får bilen, så tittar jag på några bilderna. Några av mina favoritbilder på den här är den. Den tycker jag är läcker. Och den här, Nisadora var alldeles nyfödd på förlossningen. Med vår förlossningsfotograf. Och den är ju helt underbar. Så tycker jag om den här bilden på Lukas som ligger och sover. Och den är fin. Och här är Lukas när Lukas är 6 dagar gammal. Och den där är fin också. Ja, det är många fina bilder. Det är mina favoritbilder på den här. Alla bilder på den här har jag tagit själv. Eller så är det någon annan som har tagit den på oss. Men alla bilder är våra. Till och med kaffekoppen här. Den är jag som har tagit. Så vi kan få lite fokus på den. Nej, kameran vill inte riktigt. Wake up and smell the coffee står det i alla fall. Så. Nu så ska jag städa vidare här. För att det är lite småstökigt här. Och det är inte så mysigt att vakna upp till den här röran tycker inte jag. Men det är snabbt gjort. Titta vad fint det blev här nu. Så ska det se ut. Så ska det se ut innan man går och lägger sig. Städat och fint. Och en stol på bordet. Imorgon tror jag sätter på robotdammsuga medan Lukas är på dagis. Nu ska jag göra ordning salladen och hamburgdressingen. Isadora och chilla. Klockan är lite över 8 och jag håller på att lägga Lukas. Isadora brukar inte somna för natten för klockan 10 eller efter 10. Om hon somnar efter 10 så sover hon oftast hela natten. Så att, om hon somnar nu innan
10 så brukar hon vakna en liten stund. Så det kvittar liksom om man lägger den eller inte. Det gäller bara att typ lyssna på hennes signaler. Så om hon är jättetrött så lägger vi henne innan. Ändå. Och hon är trött nu. Men vi väntar en liten stund till tror jag. Ifall det inte är så att hon själv visar verkligen att hon vill sova nu. För annars får man sitta där inne i sovrummet och på och vagga vaggan. Eller greja och lägga ner henne, ta upp henne, lägga ner henne, ta upp henne i en evighet. Och hon bara är ledsen. Men lägger man henne på rätt tid så somnar hon direkt utan problem. Jag ska hjälpa Jay med en grej på datorn. Och sen ska vi titta på någonting, jag och Jair. Det blir en serie. Vi tittar just nu på Stranger Things som är en serie på Netflix. Vi har precis avverkat Stalker. Den kan jag verkligen rekommendera. Det var en jättekul serie. Ja, jag tänkte att jag skulle säga godnatt och hejdå nu. Avsluta den här vloggen. Och jag hoppas att ni tycker att det var roligt att följa våran dag. Och gilla gärna videon ifall ni gillar. Och prenumerera på kanalen så att ni inte missar någonting. Det vore väldigt kul att få lite feedback på det jag gör. Hejdå!